isen driver inte fullt ut i vindens riktning, utan det finns en avdrift åt höger. Det visste inte André, vad vi vet i alla fall, därför att då skulle han absolut inte ha försökt gå mot Kap Flora, vill jag mena. De var ju duktiga på sina saker vad gäller matematiken och sådana här saker, men de var ju inte särskilt erfarna polarfarare på något sätt. Tvärtom var de ju väldigt oerfarna egentligen. Va? Jag är professor på Institutionen för teknikens ekonomiorganisation. Jag har ju alltid varit intresserad av spännande äventyr, ända sedan jag var liten, av olika slag. 2013, jag tittade på ett morgon-tv-program, så satt en blond kvinna i en soffa och blev intervjuad för att hon hade precis släppt en bok om André-expeditionen. Och det var ju Bea Osma som hade släppt sin bok Expeditionen, som hon fick Augustpriset för. Och jag följde rätt hårt för den här nördiga inställning till det här då, och beställde boken och läste den en gång och läste den 10 gånger till. Och på den vägen är det, kan man säga. Det jag har grävt i är ju den här frågan om varför de försökte ta sig mot Kap Flora. Det finns ju ingen information överhuvudtaget om varför de försökte ta sig till just Kap Flora. Den enda anledningen jag kan se till det var att de ansåg att det behövde inte förklaras, för det var så självklart. Det är inte självklart när man tittar på det. Det ser inte logiskt ut, för att det fanns land på närmare håll som man kunde ha tagit sig emot. Sen har vi ju det här med isdriften då, att isen driver ju i genomsnitt i det här området åt ett håll som skulle försvåra snarare än underlätta en marsch mot just Kap Flora. Och då uppkom ju frågan om hur mycket André visste om det här med isdriften och så. Så det han visste mycket väl var att det huvudsakligen var vinden som drev isen. Det André inte visste åt den var ju då att isen driver inte fullt ut i vindens riktning, utan det finns en avdrift åt höger till följd av Corioliseffekten, som beror på jordens rotation då, lite förenklat. Om det blåser från norr till exempel, så kommer isen inte att driva åt söder utan åt sydväst ungefär. Och det visste inte André, vad vi vet i alla fall, därför att då skulle han absolut inte ha försökt gå mot Kap Flora, vill jag mena. Jag har varit i Arktis själv, i de här områdena ju. Alltså på ytan så är ju det en ödslig ö. Det är bara en sandstrand och en glaciär, och det blåser snålt och det finns ingenting där egentligen. Jag tror det gick till så som Bea Osma skriver i sin bok Expeditionen. Alltså att det skedde en isbjörnsattack som dödade Nils Strindberg och allvarligt skadade Knut Frenkel. Varefter André själv tog livet av sig med morfin. Och det är inte så svårt att tänka sig in i situationen. Om det nu är så att hans två expeditionsmedlemmar just har dött och är medveten om att det finns ingen chans i princip att han ska kunna ta sig därifrån. Det finns knappast någon chans att han ens ska kunna överleva vintern där. Massor av isbjörnar, otillräckliga resurser, helt ensam. Kolsvart mörker hela tiden. Då kan man ju förstå att det kanske är ett bättre alternativ att ta livet av sig, helt enkelt. Det finns ju rätt många som anser numera att André var, att det var ganska dåraktigt det här att ens försöka. Nej, det tycker inte jag. Det var inte mer dåraktigt än någon annan polarexpedition vid den här tiden egentligen.
snarare mindre egentligen, i och med att han ändå dessutom bidrog då med innovation och provade en helt ny typ av logistik för att genomföra sin expedition och så vidare. Det är klart att det var farligt, men det var alla polara expeditioner vid den här tiden. Och att konkludera att det var dåraktigt baserat på att de dog, det är ju, alltså det visar ju bara att det är lätt att vara klok i efterskott. Va? Marginalerna är ju små och de, med lite tur hade de ju kommit hem som stora hjältar istället. Men nu hade de lite otur och då slutade det med att de dog. Man kan inte bara titta på vad som hände utan även på förutsättningen som fanns när man fattade sina beslut om vad man skulle göra. En liten vindskiftning hade ändrat alltihop.